Allt sammantaget talar det för att det är en cancer som du har fått. Cancer? Men det som är bra är att vi har möjligheter att frysa ner dina spermier. Det är inte sant. Så att du kan få en chans att skaffa barn när du är en vuxen. Frysa spermier? Vad snackar han om? Det här suger. Jag hatar cancer. Jag vet. Me too. Sen var den här doktorn snackar sperm också, va? Frysa ner för att skaffa ungar. Orkar bry sig om det. Jag ska fan inte ha några ungar. De är asjobbiga. De bara skriker och skiter. Men lite coola ändå. Coolt att vara fassa i alla fall. Fast asjobbiga. Men orkar man inte en liten burk med fult rum. Alltså först orkar jag inte lämna något prov, men sen så gjorde jag det ändå, ifall att. Den här behandlingen med cellgifter så kan dina spermier påverkas. Det vi har som vapen mot det är att vi fryser ner spermier innan behandlingen. Och då kan man använda de spermierna den dagen du vill skaffa barn. Ska spermierna bara ligga där i frysen till 100 år? Nej, jag lägger mig. Lägg dem in dem i mikron sen när de ska använda. Yes! Jag vann! Ni suger! Du skyller mig en läsk. Det här spermaprovet då som du har lämnat, det fryser man ner och sen förvaras det i flytande kväve. Det kan man göra under väldigt lång tid, under hela din livstid. När du väl har träffat personen du vill skaffa barn med så kan man ta upp de här spermierna och tina upp dem och så kan de användas för att befrukta hennes ägg. Det är ju långt ifrån alla spermier som klarar sig i den här processen, men det brukar ändå finnas tillräckligt många och så pass välfungerande att man har mycket goda chanser att kunna bli gravida tillsammans på det här viset. Vill du ha barn i framtiden? Ja, det är klart man vill ha barn någon gång i tiden, men inte nu, såklart. Men sen, det var ju coolt att bli pappa. Ja, typ alla vuxna har ju barn. Hur tyckte du det kändes att behöva lämna spermaprov nu? Lite sådär, ganska jobbigt och pinsamt. Men man måste ju. De är i alla fall gett en chans. Tyckte du det var svårt att lämna provet? Ja, men tänk att bara gå in i ett rum och göra det där. Det är asjobbigt. Men som tur är så sa de att om det inte skulle fungera så finns det andra sätt att få barn på. Det är nog värre för de som är 10-11 års åldern. De tänker ju inte ens på sånt här. Jag förstår ju att du tycker att det låter väldigt märkligt det här att lämna spermaprov. Men det är inget konstigt. Man gör det på ställen där de inte sysslar med något annat än att ta just den här typen av prover. Du får gå in på ett rum helt för dig själv. Du kan ta med dig datorer, tidningar och så får du vara där helt i fred. Och så ska du lämna spermaprovet i en liten burk. Det är inte allt som hänger på det här. Det finns andra sätt att skaffa barn. Sen så får man ju också komma ihåg att alla, oavsett om de har fått behandling eller inte, så finns det de som inte kan bli pappa.